välkommen till Ray Academy del 5. Det blir ett lite kortare avsnitt idag. Jag tänkte bara berätta lite mer om hur man gör om man också har flera skärmar i båten. Säg att man har som i den här båten till exempel en 12-tums Axiom Pro med inbyggd ekolodsmodul. En 12-tums vanlig Axiom utan ekolodsmodul. Hur gör man då för att de bägge ska kunna visa samma information? Och det behövs en enda kabel. Det är en kabel som man kopplar emellan skärmarna som heter Raynet. En enda kabel gör att de här två skärmarna kan dela all information. Så som ni ser här så är sjökortet på Axiom Pro. I Axiom Pro så är den inbyggda ekolodsmodulen. Den ekolodsmodulen visas på den skärmen. Så här då, 3D, klassisk sonar. Samtidigt som jag visar sjökortet på den här. Och det enda som behövs här emellan är en Raynet-kabel. Superenkelt.